Johan och Marianne är lyckligt gifta sedan 10 år och lever ett ombonat familjeliv tillsammans med sina 2 döttrar. En morgon förklarar Marianne till bådas förvåning att hon vägrar äta söndagsmiddag med föräldrarna. Detta upprorsförsök kvävs likväl i sin linda. På laboratoriet får Johan besök av Eva, docent och kollega. Hon har läst en diktsamling som Johan har skrivit och lämnat henne i största hemlighet. Nu levererar hon emellertid en nedgörande men vänskaplig kritik som Johan tar mycket hårt. Under tiden besöks Marianne på advokatkontoret av fru Jacobi som vill bryta upp ur ett 20-årigt äktenskap. Hon säger att förhållandet till mannen har varit blottat på kärlek och att detta i sin tur har förtorkat hennes känsloliv. Marianne lyssnar till hennes berättelse med plötslig och oförklarlig oro. På lunchen möts Marianne och Johan. De gör trevande försök att nå varandra men misslyckas. Samma kväll öppnar de ett försiktigt och osäkert samtal om sina sexuella relationer som inte alltid varit det bästa. Men bådas förvirring och rädsla för konsekvenserna är allt för stor. Det sopar konflikten under mattan. Vad här ser ut. Här får ni faktiskt köra själv. Hej då, inte läsa mer än 5 minuter. Hej, godnatt. Hej. Kommer du redan? Du skulle inte komma förrän imorgon. Mm, vad trevligt det här var. Är du hungrig? Vad snäll du är som kommer redan ikväll. Flickorna sover. Vi gick och la oss tidigt. Det var inget på tv så vi tyckte det var skönt att lägga oss tidigt. Flickorna är allt bantag idag. Vill du ha något lätt eller ska du ha en macka med leverpastej och öl? Ja, det kunde kanske vara gott, tack. Eller ska du ha något ordentligt skönt? Ska jag steka några ägg och lite skinka? Eller ska jag värma lite soppa? Nej, det är hemskt bra med öl och smörgås, tack. Ja. Jag ska hälsa dig från Peter och Katarina. De ringer dig till kontoret på måndag. Ja, det är en lång och tråkig historia, stackarn. Ska de skiljas nu då? Jag tycker det verkar som om de inte visste hur de ville ha det riktigt. Ja. Tycker du det är så konstigt?
Jag sa till dem att de skulle ta varsin advokat, men det ville de inte. Du, ska du inte klä av dig så tar jag med brickan ut på sovrummet. Det kanske vore skönt förstås. Och jag som har gått och varit rädd för att du skulle vara arg på mig. Vad ska jag vara? Jag var väl inte precis trevlig i telefonen igår kväll. Det var väl ingenting. Jag ringde upp igen med samma, men då hade du redan dragit ur kontakten. Jag var ganska trött igår. Jag hade varit på institutionen hela dagen med den där halvfiguren från departementet. Ibland undrar jag vad det är för idioter som sitter på de statliga anslagen och bestämmer över vårt väl och ve. Jag tycker i alla fall att jag var dum igår kväll. Det tycker jag faktiskt. Jag kan inte strunta i det där. Vad rolig du är. Du vill aldrig tala färdigt om någonting. Jag ska inte alls bli långrandig, min älskling. Jag ska bara säga att jag tycker att du har rätt. Mm. Jag har också rätt, på ett annat vis. Om du inte vill gå bort i smoking så är det faktiskt din ensak. Det håller jag verkligen med dig. Men om jag tycker att du ska skaffa dig en ny smoking så har jag lov att säga jag det. Jag tycker också inte om smoking. Jag vantrivs i smoking. Jag tycker det är idiotplagg. Jag känner mig som en utklädd schimpans i smoking. Ja, du sa det. Nu ska vi inte börja grela igen, va? Jag älskar dig. Sälv om du inte vill klä ut dig i smoking. Det är faktiskt inget allvarligt problem i vårt äktenskap. Nej, vår kärlek är faktiskt inte så. Har du sagt att jag har fel? Mm. Vad jag blir hungrig när jag ser dig äta. Jag får nog ta med en smörgås, ja, men det kan inte hjälpas. Jag har hungrat så jag är alldeles yr i huvudet. Mm. Vet du att jag har gått ner nästan 2 kilo sista veckan? Så här. Syns det? Det känns i alla fall. Vet du, ibland så tycker jag att det är fullkomligt meningslöst alltihop. Varför kan man inte få unna sig allt som har gått här i världen? Va? Mm. Tänk om man fick lov att vara stor och tjock och på gott humör. Minns du, moster Miriam och onkel David? Mm. Att de var stora och tjocka på gott humör. Och varje kväll gick de och la sig i sin knarriga lilla dubbelsäng. Och så höll de varandra i handen. Och så var de väldigt nöjda med varandra. Precis så tjocka och glada som de var. Kan inte du och jag bli som moster Miriam och onkel David och bara gå omkring och utstråla trygghet? Men vad är det? Är du ledsen? Har det hänt någonting? Vad är det? Tala om vad det är. Jag kom hit ikväll för att jag ville tala med er om en sak. Jag har gått och blivit kär, förstår du? Ja, det är oerhört löjligt. Kanske är det alldeles åt helvete. Ja, antagligen är det åt helvete. Jag träffade henne i juni under kongressen. Hon var tolk och sekreterare. Jag vill säga, egentligen så läser hon på sin examen. Hon ska bli lärare i slaviska språk. Ja, hon är inte på något sätt uppseendeväckande. Du skulle väl närmast tycka att hon är ful. Jag vet inte vad det ska bli av det här. Jag vet ingenting. Jag är totalt förvirrad. Det är klart att jag på något sätt är hemskt glad. Fast jag har så helvete ståligt samvete för dig och barnen. Men vi har ju alltid haft det bra, inte sant? Jag menar, vi har ju inte haft det bättre eller sämre än vad folk har det mest. Men säg någonting då, för fan. Jag vet inte vad jag ska säga. Ja, du tycker förstås att det är dåligt om att jag inte har talat om det här tidigare, men jag visste inte hur det skulle bli. Jag tänkte kanske går det över. Det är nog bara en tillfällighet. Jag vill inte oroa dig. Det är så konstigt. Vad är det som är så konstigt? Jag har inte förstått någonting. Jag har inte varit
misstänksam, jag har inte märkt någonting. Allt har ju varit som förut. Vi har ju till och med haft det bättre. Du har varit så snäll, ja. Jag har bara gått omkring och varit en godtrogen domsnut och inte förstått någonting. Det är för jäkligt. Nej, du har inte förstått någonting. Men du har ju heller aldrig varit särskilt skarpsynt. Hur ska vi göra nu då? Jag vet inte. Vill du skiljas? Ska du gifta dig med henne? Varför talar du om den här saken just nu ikväll? Varför har du plötsligt så bråttom? Vi reser till Paris imorgon eftermiddag. Ja, jag vill bort från alltihopa. I alla fall en tid. Ja, jag skulle i alla fall resa ner senare i höst och träffa Grandin och hans assistent. Paula har fått ett stipendium. Hon tänkte utnyttja det just i höst. Jag vill vara med henne. Jag kan inte vara utan henne. Så reser vi imorgon eftermiddag. Nu när jag talar med dig, nu när jag sitter här hemma så vill jag helst till fan i alltihop. Jag känner mig bara rädd och trött. Ingenting kan vara löjligare, banalare än det här. Jag vet precis vad du tänker. Det finns inga ursäkter. Kan du veta vad jag tänker? Jag försöker att inte ha dåligt samvete. Det är ju bara koketteri i alla fall. Ja, det är så här, Marianne. Det är ingenting att göra åt det. Ska vi lägga oss det sent? Du ska väl tidigt iväg imorgon? Ja, jag har ett sammanträde 9:00 imorgon. Då förslöt. Ska du inte klä dig? Du har märker på bröst. Jag vet inte. Så taktlöst av dig. Vet du, om min gråa kostym är här eller i stan. Jag har letat efter den. Ja, den är på kemtvätt. Så det var ju förärligt. Skulle du ha den på resan? Ja, naturligtvis. Jag har kvittot om du vill hämta ut den imorgon. Ja, det hinner jag inte. Jag är upptagen ända till 3:00 och ja, då är det dags. Om du vill så kan jag åka in och hämta den åt dig. Jag kan packa din resväska också om du vill. Du är inget bra på det. Nej, tack. Vad dum du är. Ja, jag är faktiskt lite konventionell. Annars tror jag att du har allt du behöver.
rena skjortor och underkläder finns här så det kan du ta med direkt. Du kan ju resa i blazern och flanellsbyxorna. Det ser ju snyggt och ungdomligt. Du tycker det så? Hur länge blir du borta? Jag vet inte. Det beror på. Hur menar du? Jag har begärt och fått 6 månaders tjänstledighet. Och dessförinnan har jag 1 månads arbete som jag kan ta med mig dit ner. Ja, det blir väl 7-8 månader minst. Oh. Jag tycker lika bra att bryta upp med samma. Tror du att jag är kvar då när du kommer tillbaka? Ja, det skiter jag i. Vet du hur länge jag har gått med det här? Kan du säga det? Jag är inte med det här med Paula, men det här med att jag skulle bryta upp från dig och barnen och hemmet. Kan du säga det? Säg det inte. I 4 år har jag velat bli av med dig. Inte mer. Nej, du har rätt. Det är bara prat. Hur ska du klara det under din tjänstledighet, menar jag? Du måste i alla fall betala underhåll åt barnen. Oroa dig inte, jag klarar mig. Då måste du ha tillgångar som jag inte känner till. Just det, Marianne, det stämmer det. Hur kan det gå till? Upp på nu för helvete och sitta upp på nu! Fast du inte har ett skit med saken att göra. Dels har jag sålt båten. Dels har jag tagit ett lån som Frida var hygglig nog att skriva på. Från den 1 september betalar banken 1 600 kronor i månaden till dig och flickorna. Tills vidare. Sen får vi se vad vi ska göra när jag kommer hem igen. Du kan väl tala med någon av dina advokatkollegor på byrån. Det är jag fullständigt fan i. Nämn ditt pris bara. Jag kommer inte att ta en sak med mig härifrån. Utom möjligen mina böcker om du inte har någonting att invända. Jag ska bara försvinna, hör du det? Jag dematerialiserar mig. Jag ska betala allt jag rimligen kan för att servera dig och barnen. Jag är behovslös. Det enda som intresserar mig är att ta steget ut i det här. Vet du vad jag är mest trött på av allt? Ja, det är det här jävla tjatet om vad vi ska göra, om vad vi måste göra, om vilka hänsyn vi måste ta. Vad din mamma tycker, vad barnen anser. Om vi väl lämpligen ska anordna den middagen och om vi inte i alla fall borde bjuda min pappa. Att vi ska resa till Falkenberg, att vi ska resa till Åre, att vi ska resa till Sankt Moritz. Att vi ska fira jul, påsk, pingst, namnsdagar, högtidsdagar, födelsedagar och hela förbannade helvetet! Jag vet att jag är orättvis. Jag vet att allting jag säger nu är alldeles åt helvete. Jag vet att vi har haft ett bra liv. Och jag tror att jag egentligen fortfarande älskar dig. Ja, jag tror faktiskt att jag på något sätt älskar dig mer nu sen jag träffade Paula. Men kan du förstå den här bitterheten? Jag vet inte vad jag ska kalla det, den här bitterheten. Jag kan inte hitta på något bättre ord. Ingen kan ju förklara det för mig heller eftersom jag inte har en enda människa att tala med. Utom Erik Bromé, och så han är ju själslig analfabet, så han har ju inte så värst mycket att komma med utom sina pengar. Och det är ju för aldrig bra i den här situationen. Jag förstår ingenting. Jag förstår inte det jag kallar den här bitterheten som bara blir värre och värre. Förstår du inte? Varför har du inte sagt någonting? Hur ska man kunna tala om det som inte har några ord?
Hur ska man kunna tala om att det är tråkigt att ligga tillsammans? Fast allting förflyter perfekt på det tekniska planet. Hur ska man kunna säga att man har lust att slå till det där du sitter och är så prydlig och äter dina frukostägg? Och flickorna med sina dumma, pretentiösa fasoner. Varför har vi skämt bort dem på det här hysteriska sättet? Kan du säga mig det? Jag anklagar inte dig, Marianne. Det har bara gått åt helvete. Ingen vet varför. Jag måste ha gjort fel hela tiden. Nej, men ge fan det där, va? Det är en bekväm utväg att alltid ta skuld på sig. Då är man stark och fin och storartad och ödmjuk. Du har inte gjort fel och jag har inte gjort fel. Lönar sig inte att ståta med skuldkänslor och dåligt samvete. Fast fan ska jag veta att jag har så dåligt samvete så jag nästan inte kan andas. Allting är bara en slump. En grym tillfällighet. Varför skulle just du ha kunnat dra sig undan förnjukelser och katastrofer? Men det är fullkomligt logiskt alltsammans. Varför ska du tala om skuld och fel? Stackars du. Ja, tack ska du ha. Jag vill inte ha ditt medlidande. Då blir jag tafsad på mig hela tiden. Ja, jag tror bara att det är tillgjordhet från min sida. Jag menar det här tomma snackandet. Jag tror inte en minut att jag rör vid någon sanning om oss. Jag tror inte att det finns någon entydig sanning förresten. Allting vad man rör vid och allting man säger, det gör bara ont. Kan du inte låta bli att resa? Det är omöjligt. Jag ber dig allt vad jag kan. Det lönar sig inte, det är bara pinsamt. Kan du inte skjuta upp resan några månader? Jag tror att vi kunde reparera vårt äktenskap. Vi skulle kunna finna en annan form för vårt samliv. Du måste ge mig en chans, Johan. Kanske Paula skulle förstå mig bättre än du. Jag borde få tala med henne, få se henne, få träffa henne. Kan vi inte låta katastrofen gå fram över oss tillsammans? Ge mig en chans, Johan. Du ställer mig inför ett fullbordat faktum. Du ställer mig i en löjlig och outhärdlig situation. Det kan du väl ändå förstå? Ja, jag vet precis vad du menar. Vad ska föräldrarna säga? Vad ska din syster tänka? Vad ska umgänget tycka? Jävlar vad det kommer att pratas. Hur ska det bli för flickorna? Och vad kan deras kamraters mammor tänka? Och hur ska det bli med middagarna som är bjudna på till september och oktober? Och vad ska du säga till Peter och Katarina? Jag ger fan i allt det där! Jag tänker bete mig som en fehund. Det ska bli skönt. Det var inte det jag menade. Alltså, vad menar du då? Ingenting. Jag glömde ställa veckoklockan. Nu måste du iväg. Vill du vara snäll och ställa den på 17:30? Jag måste packa en del saker också, så ska jag vara på institutionen på ett sammanträde klockan 9. Länge tänkt skaffa en ny veckoklocka. Den här bråkar som man nästan får hjärtslag. Inte en pålitlig. Så, nu står den på 17:30. Förresten vaknar jag i alla fall. Jag behöver inte vara orolig. Jag vill att du ska berätta om Paula. Nej, men snäll. Ska det tjäna till? Jo, jag vill det. Varför ska du plåga dig själv? Det är inte självplågeri. Jag vill veta hur hon är. Det är mycket värre att föreställa sig någon som man inte har konturer på. Har du ett fotografi på henne? Det har du. Men snälla Marianne, kan vi inte slippa? Jag ber dig snälla, du hjälp mig den här saken nu. Jag vill det själv då. Jag har min blombok nu. Det är en kavajficka förstås. Här är två fotografier av henne. Det här togs för 2 år sedan när hon var på semester vid Svarta havet. Det är ett passfoto som togs för några veckor sedan. Tycker jag ganska likt. Hon har en vacker figur.
Väldigt vackra bröst, verkligen. Har hon det? Jo då, hon har vackra bröst. Färgar hon håret? Det ser så ut. Jag har aldrig tänkt på det. Det är ju möjligt. Vackert leende. Gammal är hon då? 23. Hon har aldrig varit särskilt lyckosam när det gäller sina kärleksaffärer. Hon har varit förlovad 2 gånger och jag tror att hennes liv på den punkten har varit ganska förvirrat med alla möjliga sorters män. Plågar det där? Åh ja. Hennes uppriktighet kan ibland vara ganska så obehaglig. Ja, jag vill ju helst ingenting veta, men hon envisas med att berätta hela sin erotiska biografi för mig. Det kan vara ganska så påfrestande eftersom jag lider av retrospektiv svartsjuka. Hon är mycket illusionsfri. Hon säger att hon inte gör sådana förhoppningar om oss två. Hon säger att hon vet att jag kommer att gå tillbaka till dig och att hon inte har någon som helst chans emot dig. Ibland är det som repliker i de gamla dåliga teaterpjäser som man har sett alldeles för många gånger. Men hon har ett behov av att ständigt gardera sig mot misslyckanden. Det är ganska rörande. Överhuvudtaget ser hon rätt barnslig trots sina 23 år, sin intelligens och sin allmänna duktighet. Hon är omåttligt svartsjuk, men det är ju jag också, så det tar ju ut vartannat. Hon är fruktansvärt rädd för dig och det kan jag ju förstå. Men hon är rädd också för min sekreterare och alla andra kvinnor som hon vet att jag umgås med. Överhuvudtaget ser hon osäker. Jag hjälper henne så gott jag kan. Ja, det är ganska ovanligt och ganska förvirrande. Han är bra i sängen. Ja, det har vi faktiskt. Ja, först i början var det alldeles åt helvete. Ja, det var väl mitt fel också. Jag är ju inte så van. Jag menar med andra kvinnor och du och jag har väl skämt bort varandra. Sen var vi borta från stan tillsammans. Reste ni bort tillsammans? Ja, du kanske minns att jag var i Köpenhamn och höll några föreläsningar i april. Och då? I april? Vi slog så bråkade och blev uppsagda från hotellet. Ja, du kanske minns att jag berättade att jag hade bytt hotell därför att det var så mycket buller från trafiken. Så kom vi till ett litet skitigt ställe på en bakgata och där fann vi plötsligt varandra. Vi låg med varandra både dag och natt. Hon sa att hon aldrig hade haft det så bra med någon man. Det är ju klart att jag kände mig kolossalt uppmuntrad. Ja, jag vet vad du tänker, Marianne. Du har alldeles rätt. Du och jag fick det också roligare tillsammans efter den där Köpenhamnsresan. Talade om det för Paula? Nej, det vågade jag inte. Jag sa till henne att du och jag hade slutat ligga med varandra redan för länge sedan. Jag sa att jag var impotent. När jag var impotent med henne så kunde jag ju lika gärna låtsas att jag var impotent med dig också. Men det svåra med Paula är att hon har en rent förbannad intuition. Eller också är det jag som inte är någon bra lögnare. Hon ser på mig med samma när jag inte talar sanning. Hon har en fruktansvärd förmåga att genomskåda mig. Fast det kan ju för all del vara nyttigt också. Jag får mina läxor, må du tro. Jag har ju aldrig varit så godtrogen. Nej. Inte bara godtrogen, Marianne. Inte. Du och jag har flytt in i en tillvaro som har varit hermetiskt skyddad. Allt har varit inhägnat, allt har varit skyddat, allt har fungerat. Vi har dött av syrebrist. Och nu menar du att din lilla Paula ska komma och väcka dig till liv igen? Jag har mycket lite självinsikt. Jag vet hemskt lite om tillvaron, fast jag läst en massa böcker.
Men jag tror att den här katastrofen kan vara både din och min stora livschans. Är det Paula det som har intalat dig sådana dumheter? Hur naiv tror du egentligen du får lov att vara? Vi har mycket lite användning för tråkningar och sarkasmer i det här samtalet. Har du alldeles rätt? Förlåt mig. Jag försöker ju. Jag försöker ju vara så uppriktig jag kan. Och det förbannar mig inte så lätt inte. Vi har aldrig talat med varandra på det här sättet. Jag tycker att vi har lov att vara naiva och osäkra och larviga. Men hur ska det annars gå till? Det här med Paula, det är en katastrof både för dig och mig. Jag har försökt att göra mig fri från henne gång på gång, men det är omöjligt. Hon släpper mig inte. Och jag är på något sätt besatt av henne. Det låter ju jävla melodramatiskt att säga att man är besatt av en annan människa. Men det är det enda adekvata ordet. I början kämpade jag emot, men nu låter jag det bara gå åt helvete. Jag är faktiskt ganska nöjd att ha det på det sättet. Du har verkligen råkat till ut. Jag vet inte. Jag vet ingenting. Kom och lägg in till mig. Kom då. Kom. Jag vill just gå lite, men kan du välja upp? Kom och vänskapskvar. Jag tror inte jag kan sova här. Det är bättre att jag packar och ger mig iväg genast. Lägg dig ner nu och blunda. Ska vi se att du somnar? Jag behöver sova. Det är en ansträngande dag imorgon. Jag skäms om mig jävligt. Så. Talar vi om sen. Nu är det bara du och jag. Vi har några timmar kvar. Bara du och jag. Du.
Vill du packa eller ska du ha frukost först? Det får du bestämma. Ska du ha te eller kaffe? Te, tack. Har du sett spes med marer? Jag la den på nattutbordet, är jag säker på. Trodde du hade läst den färdig så lånade den till mamma. Ja, det var ju hyggligt. Aj som fan. Ja, men du har bräckt hela nageln så jag måste klippa helt ner. Han har blöder också. Jag ska sätta på ett plåster. Mm. Vad gör du med dina naglar? Ja, tack så mycket, det räcker. Ska du ha med rakapparaten eller tar du den som är i stan? Ja, jag måste i alla fall upp i våningen så jag kan ta den där upp så kan du dra den andra vara kvar. Vill du ha kvittot till kemtvätten? Ja, det är väl lika bra. Jag kanske hinner i alla fall. Var är det någonstans? Ja, det är Storgatan snett mot kyrkan. Men du, de här tänker jag inte ta med mig. Verkligen inte. De kan vara bra att ha i vinter. Vilka personer ska du ha med? Nej, men stick nu och gör ordning frukost och så packar jag under tiden. Blir du generad av att jag hjälper dig? Ja, jag tycker att det på något sätt är lite oanständigt. Jag vet inte varför. Så. Vad glor du på? Hur ska jag göra med din post? Jag skriver till dig och talar om min adress. Sen kan det vara hyggligt att eftersända riktiga brev. Räkningar och sånt kan du vara snäll och betala genom postgivet. En annan sak. Rörmokaren skulle komma och reparera badet innan vi kom hem. Har du talat med honom eller ska jag ringa? Ja, du skulle kontakta honom, men jag menar, du har kanske glömt bort det all röran. Ska jag säga till så vi får gjort den där reparationen? Jag har ringt 10 gånger och sökt honom, inte fått tag på honom, så jag har inte glömt om det är det du tror. Vad ska du göra med din bil? Ska du ha den i garagen kanske? Jag har bett Paulas syster ta hand om den. Ja, det är onödigt att den bara står och hon har just flyttat utanför stan. Jag förstår. Vill du däremot vara snäll och ringa tandläkaren? Jag är säker på att jag glömmer att ringa återbud. Mm. En annan sak som är mer problematisk. Vad ska vi göra med din fars födelsedag? Vi ska ju dit på middag, vet du. Vore väldigt tacksam om du kunde ringa och säga till hur det ligger an. Vill du göra det? Ja, det är nästan det värsta. Kan jag inte skriva till honom kanske? Gör vad du vill. Huvudsaken är att du inte glömmer. Det här med föräldrarna är det värsta. Ja. Jag ska säga till frågan Andersson. Men vad stedtanten tänker ge jag fullständigt fan i. Men varför blir du så arg? Hon har varit hos oss i 10 år och känner oss väldigt väl. Hon är lojal och hon är oumbärlig, Johan. Det är väl lika bra att du får reda på det idag. Hon ertappade Paula och mig en morgon. Ja, jag visste inte att det var människan hade ändrat dag. Och så stod hon plötsligt i sängkammaren. Ja, det var rätt så pinsamt. Ja, det är ungefär en månad sedan min bil hade gått sönder och så var vi åt på ett ställe i närheten. Ja, så tyckte jag inte att det gjorde så mycket om vi låg över en natt hemma hos oss. Jag gick ut till tanten och bad henne hålla käften. Mm. Kärringen praktiskt taget dräglade av moralisk indignation och upphetsning och lojalitet mot dig.
Sen lagade hon frukost åt oss och var hur beskäftig som helst. Hon behandlade Paula närmast som ett oskyldigt offer för mina juriska drifter. Varför säger du ingenting? Behöver ju inte tala med fröken Andersson. Vad skönt. Vad är Marianne? Det går snart över. Vad ska jag säga till flickorna? Ja, säg vad du vill. Okej. Berätta för dem att du har förälskat dig en annan kvinna och stuckit iväg från oss. Det är en utmärkt formulering. Men dessutom är förmånen att vara sann. Jag väntar med ingen förståelse från det hållet. Du, jag måste fara nu om jag ska hinna före morgonkön här till stan. Ja. Hej då, Maria. Sköt bra om dig, va? Hej då. Hej. Jag kanske är tillbaka om en vecka. Om det vore så väl. Vi skulle börja från början med allting. Vi skulle gräva upp all rutin och slapphet. Vi skulle tala med varandra om allt som har varit. Vi skulle ta reda på vad vi har gjort för fel, Johan. Jag skulle aldrig komma med några anklagelser. Jag lovar det. Johan. Det är så overkligt, Johan. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Johan. Du lämnar mig utanför, du... Johan, jag tror vilken lösning som helst skulle vara bättre än det här. Du kommer lova mig att du kommer tillbaka igen. Så jag får någonting, va? Vad menar du? Du lämnar mig inte utan hopp då, Johan. Va? Även om du inte tänker komma tillbaka så kan du väl säga att du kommer tillbaka, va? Jag måste gå nu. Marianne! Hallå Fredrik, det är Marianne. Förlåt att jag väckte er. Birgit där? Nej, det är ju ingenting. Låt henne bara sova. Hur är ni då? Alltså, du tycker om att vara på ensam sådär på morgonen. Men jag ska inte störa dig länge. Det här är möjligt. Alltså, så skönt du har det då. Jo Fredrik, det är någonting jag måste tala med dig om. Jag måste bara ha någon att tala med. Du och Birgit är ju våra vänner. Det är alldeles overkligt, Fredrik. Det är så...
Jag håller bara på att börja gråta hela tiden. Jag vill inte gråta för det blir bara mycket värre. Det är så. Johan har blivit kär i en annan kvinna. Hon heter Paula. De ska åka till Paris idag. Kan du inte tala med honom, Fredrik, och be honom vänta lite? Han behöver inte resa iväg så där med en gång. Säger du? Har du redan talat med honom? Jag förstår. Jag förstår. Har du och Birgit vetat om det hela tiden? Har ni vetat om det hela tiden och inte sagt någonting till mig? Men vad är ni för vänner? Hur kan ni bära råd så jävligt nedrigt och illojalt mot mig? Jag bryr mig inte om vad du säger. Vi har träffats gång på gång och talat om allting och ni har bara sett att där och vetat och inte sagt någonting. Fy fan! Fy fan, vad är ni för vänner? Dra åt helvete med dina förklaringar. Hur många andra har vetat om det här? Det skulle vara väldigt intressant att få veta. Jag sa ganska många. Jag sa det var ju bra att få veta. Ni har nu sett tredje avsnittet av 6 scener ur ett äktenskap. Och det heter Paula. Och medan ni tittar på den här vackra bilden från Fårö så ska jag tala om vilka som har gjort vad. Det är alltså Liv Ullmann och Erland Josephson som har skådespelat. Och Sven Nyqvist som har fotograferat. Och hans assistent har Lasse Karlsson varit. Kläder Inger Persson. Rekvisita Gunilla Hagberg. Masker Cecilia Drott. Ljud och mixing Ove Svensson. Arne Karlsson har varit hans assistent. Klippning Siv Lundgren. Skript Gull Ulla Statin. Övriga medhjälpare. Anders Bergqvist. Stefan Gustafsson. Lars Hagberg. Adolf Karlström. Kent Nyström. Bo-Erik Olsson. Och Siri Verkelin. Lars-Ove Karlberg har varit produktionsledare. Och laboratoriet heter Filmteknik. Där Nils Melander har gjort ljussättningen på Eastman Kollo. Det hela är producerat av kinematograf på Fårö. Året är 1973.